och välkommen till The Great Race på min kanal. Även så är det faktiskt. Vi spelar här med hela Sovi-gänget. Nej, det här är en promille av Sovi-gänget. Ja, det är det faktiskt. Vi är 17... Eller hur många är vi? Jag vet inte. Nej, men oh, djävulen! Jag tror vi är 17 pers av 1000 i Sovi. Wow! Jag är sist. Det är det, ja. Men vi är i alla fall 17 pers från Sovi här. Jag ligger 14, men det är tre som är AFK, så att... Det här är ofantligt herrjiga race. Ja, det är det. Nu är det MF som ligger före mig. Just Bacon, eller vad heter han? Just det, Figgen är med oss också. Det glömde jag säga. Det där hörde ni. Hörde ni där? Påstå. Påstående. Ja, det blir ett ja på den. Även. Lilla snigel, akta dig! Vad roligt med snigel! Vi har Björn. Nej! Björn Skift har vi med oss idag. Är Björn Skift med i Björn och Snigel? Björn Skift. Jag krockar med dig så händer inget. Ja, det gjorde du faktiskt. Jag har en röd motherfucker framför mig. Jag har pottmuss i skärten. Wow, vad mycket folk som kommer här! De försöker köra mig i åttan. Nej! Jo. Vad med nej! Tobbe Åde ligger etta nu. Dumt också. Ja. Jag som låg så nära. Här kommer Alejandro och putta mig på tratten. Nej! Sluta putta på mig. Putta inte på Whippys tratt. Nej! Ja, det är trött då. Jag tyckte ju att det gick så himla bra där ett tag. Kan inte folk köra på varandra precis som de kör på mig? Ja, det... Nej! Vem var det där? Det vet. Vem var det som körde? Vem är det som körde för att ska få stryk? Tappade oss för övrigt. Vem var det där? Ja, vem var det där? För er som inte vet så är Softies pappa till ett helt daghem. Vi håller på att köra på efter försöker få ett fotbollslag här. Ja, just det. Att, men det är inte alla som är fertile hela tiden så att det går inte. Nej, precis. Det är lite som York. Nej, kör inte på. Det är ju en cooldown på det där. Flask. När man kan mejta igen. Nej, vad fan gör jag? Nu är jag skalman. Nej, dra mig i affeltrucken. Russeluskans bäver. Softies! Flytta på dig! Oj, vad gör motherfucker så här långt bak? Han den där vita framför, den röda. Ja. Det var den som afflade till mig förut. Nu fick han! Ja, han fick nu bara för att han jävlas med mig där. Strand är det. Ja, men jävlas med strand då. Jävlas med strand. Ja, jag kommer inte fatt. Jag får ingen slipstream. Alltså, vissa skyltar i GTA, varför är de så hårda? Nu det tycker du om när de är hårda. Men varför är vissa stolpar hårda? Det tycker du om. Jag tycker om hårda skyltar, du tycker om hårda stolpar. Strand, din jäkla ballongvisp! Han körde ur där. Nej, du gjorde så att han körde på mig. Nej, punkt. Jag nuddade han inte. Jävla slut! Ja, men vad fan! Och här är målet. Nu kommer jag fila bara för det. Helgballong! Helgballong? Ja, det är bara en lång raka till målet. Nej! Varför sabbar alla för mig? För de vet att du blir mest upprörd. Helvete! Nej, vad dra mig i äffeltrucken var jag blir nu. Nu blir jag... När Hulken grr. För alltså, folk inte bara vet det. När Whippet är riktigt arg, då pausar han. Ja, det är nästan så att han pausar. Och så sitter han och illvrålar. Och sen bara... Ja, ni tror att jag skriker nu? jag tycker det handlar mer om ordvalen. Ni har inte varit med om när jag skriker. Det var något... Det har inte jag heller, för du mutar micken. Och det tycker jag är tråkigt. Nu är det så här, det var ett race som jag la upp. Som fick så sjukt mycket views förra veckan och tummar upp. Men den fick också så sjukt mycket tummar ner. Och det var så här, jag tror det var 10-15 stycken som skrev riktigt otrevliga kommentarer till mig. För att du var så arg. Ja, för att jag var så arg. Och typ så här, varför skriker den jävla idiotjävlen hela tiden? Varför är han så dum i huvudet? Ser han inte att han har raketer? Varför använder han inte dem? Det är förbannade efter puckot och sådana lite saker. Lite som
PewDiePie, den idiotjäveln sitter också och skriker, men det går ganska bra för honom ändå. Ja, och då skrev folk så här väldigt otrevliga kommentarer, vet, sånt som man inte ska skriva till folk egentligen. Sånt, ja, som bara vi kan säga till varandra för att vi spelar ett race. Ja, exakt. Sånt skrev de, och då blockade jag dem. Ja, då blir de blockade faktiskt. Ja, det gör. Jag tror jag blockade 10-15 personer. Jag leder över dig med ett poäng! Ja, det gör jag. Ja, nej, alltså, det var... komma topp 10 nu. Och unicorn så var det faktiskt. Så bara för att jag, Figgen och Softy säger saker till varandra innebär inte det att ni kan skriva vad fan ni vill i kommentarerna. Ja, då blir vi förbannade. Ja, då blir vi förbannade. Oh. Det blir vi faktiskt. Förbenade blir vi då. Nej, men faktiskt, det betyder att ni kan skriva vad ni vill, men förvänta er en block. Nej, men så är det. Ja, lite så är det. Skriva vad du vill, men förvänta dig. Nej, men jag tycker inte att det är något, jag tycker man kan skriva precis lite så här, precis vad man vill, men när det går in på person... Mm. När det går in på personnivå, ja, då blir vi förbannade. Då är det hell straight to hell. Är det här rakt fram? Nej, ser det inte ut då. Okej, ja, rakt fram kanske, men... Ja. Men det ändå... här kommer att bli jävulen svårt. Potmos! Inte börja nu, Figgen, ditt jävla flaskhals! Ser du nu? Alltså det där är så jävla typiskt Figgen. Han tänker så långt näsan är. Näsan är. Alltså om du inte har lust att vinna, då ska du puttas. Men helvete, Bosse Lasse, du åker ut själv. Jag streamar i luften, Figgen! Och hoppar förbi fyra bilar! Det här kan ni inte skylla på mig. Åh, tumme upp! Tumme upp för den där laddningen! Gott folk, ni måste tumme upp för den där laddningen jag gjorde precis. Den var snyggare än affeltracken själv. Ja, affeltracken. Jag hoppade över fyra bilar bara för att jag fick slipstream. Ja. Det här var så jävulen snyggt så du fattar. Hörru, motherfucker. Motherfucker. Det här var inte bara snyggt. Jag vred mig som en åtta och en nia. Överallt i racet. Men jag lyckades landa på sniskan ändå. Jajamän. Ja, gjorde jag. Nej! Vad var det med fiskar? Nej! Vi ska tillbaks! Vi ska tillbaks! Hej, hej. Fan! Han puttade ner mig. Han puttade... Softies, där kom du. Ja. Nej! Jag från andra plats så ligger jag på tionde plats. Så är du, Whippet! Nej! Du var ju bakom mig! Nej, Potmus, ditt jävla ballongtratt! Jag mötte någon i full rulle, jag flög åt helvete! Det jag säger det! Från andra plats så ligger jag nu på tionde plats. Vet ni hur det känns? Från första plats till sjätte plats här. Nej! Jo, det är lika, visst det. OMG låg före mig när jag låg på andra plats. Ja, fast jag låg etta. Hej, ja. Så är det. Hej då! Jag var snäll och väja där. Ja, käften, du var osynlig så det hade inte hjälpt ändå. Det hade inte hjälpt ändå för att jag väjade. Du var ju osynlig, jag kände ju inte smaken av dig. Nej, det gjorde jag faktiskt inte. Du behöver inte säga mig. Vänta, hur många varv kör du? Nej, det var en point to point där. Ja, där. Nu kommer Potmus vara arg på mig. Nej, jag är arg på Potmus. Ja, jag är arg på dem som har kört på mig. Nej, jag är inte arg på Potmus, men... fan också! Håll inte på i... Eller ja, det är ett race. Ni får göra vad fan ni vill! Men förstör inte! Vi ska ha inga personangrepp. Inga personangrepp! Nej! Ska vi tillbaka igen? Det är tillbaks igen! Nej! Vilket kvitterskratt. Ja, men du såg inte det där. Jo, oh, det såg jag. Nej, jag men Figgen. Figgen såg inte det där. Nej. Du, det var jag och en till sån här bil. Likidan. Likidan. Oh. Nej! Raggenbus! Vad gör du här? Flytta på dig! Ragebus. Jag kommer inte komma över. Jag kommer inte... Fan! Jag kommer inte över. Nej. Där kommer synda på också. Fart. Jag bara åker rakt fram och tutar så får folk flytta på sig. Var det dig jag mötte där? Det var någon som krockade i luften! Nej, var det? Yes! Kom igen då, lille vän. Jag glider nu för varje enda jävla hopp jag gör. Nej, är målet här framme! Jag slipstreamade förbi igen! Precis innan målet jag kom till! Ja, det är exakt vad det låter som.
Det var precis där ni trodde. Oj, oj, det här var alltså så här. Jag är för trött för att spela såna här race. Kommer inte ens över de lätta backarna. Och här kommer Pottmus, han är framför mig. Slipstreamar upp på pottslasken. Better Unicorn, ett gamla anfältruck. Här kommer jag, här kommer jag, här kommer jag, där kommer jag. Och jag gick om. Så, aj, mitt hjärta var det högg till där. Ja, det gör lite ont i brösten nu. Det är som ett fryck liksom. Åh, fan också. Vilket kaos, Reis. Vilket jävla kaos. Jag låg tvåa. Så kom det ett jävla slasktroll och slog på mig. Jävla fikon. Nu tror föräldrarna att det är bara vi som svär. Men deras jävla ungar, de svär ju så det skriker om det. De svär ju i chatten och i kommentarerna istället. Du missar och uppgitt mig. Jag överlevde fallet. Ja, nu säger ju inte jag jävla ungar som att det vore något negativt. Jag tycker om alla de som tittar på oss faktiskt. Inte alla. Jo. En del är ju lite otrevliga. Men 99%. Ja, jag tycker ju om alla de som jag inte behöver blocka om jag säger så. Ja, ja, men det var det jag menade. Så det är lite så här. Det, ni är alla mina. Ni är alla mina jävla ungar. Okej. Vill ni alla bli mina, en ungjävel? Prenumerera idag. Vill ni också bli en utterungjävel? Prenumerera idag. Vad heter det? Utterbarn? Utter... Är det... Unge? Host. Utterfoster mamma. Nej, jag vet faktiskt inte. Nej. Nej, det vet faktiskt inte jag. Jag ligger tvåa er plötsligt. Glöm inte tryck nu. Jag kan säga så här att jag var på GameX, det var ni också. Det var ni också. Och där träffade jag så mycket föräldrar. Ja. Som också kollade på våra race varje morgon. Ja. Nu har ju vi här, eller? Har ju vi börjat svära lite extra så där eftersom vi var på GameX. Du står back and forth här. Alltså vi ska åka fram och tillbaka. Det blir likadant fast med motorcyklar. Frågan är ju... Nej! Om vi har börjat svära för att vi inte vill att föräldrarna ska kolla. Jag vet inte. Det är ju nog för att vi kanske ska göra något lugnare grejer. Vi kanske ska spela golf nästa gång. Nej men fan! Vill ni att vi ska spela golf? Skriv ja i kommentarerna. Golf är skitkul. Ja, det tycker jag också. Jag tycker det är svinroligt men jag tror inte att... Tittarna tycker inte det ska jag ha någon anledning. Villa bort med bland annat motorcyklar. Så vi kan ha en Q&A och spela golf. Ja, lite så. Det tycker jag hade varit trevligt. Och typ sådär, när vi pratar i tredje person. Ja, precis. Figge, börja nu inte att vara affeltruck det första du är. Det är någon som har fyrhjuling. Ja, det är Figgen. Jag missade att välja rätt. Åh nej. Tobbe Audi! Flytta på dig! Softies! Vad är det med dig? Du körde med rätt... Nu droppar du ju bara här. Nej, du, jag såg... jag såg ju att du körde. Du är ju där framme med pottsnusk. Eller pottmus. Åh, oh, jävlar vad jag svor! Jajamän, inombords. Ja, det gjorde jag. Kokar gör jag. Jag körde över någon. Nej, jag missade soft point! Nej, checkpoint heter det. Softies. Jag missade en checkpoint där. Oh, ja, eller jag oh, trodde ja. Jag missade en checkpoint, men det gjorde jag inte. Figgen flatteterade Ragge. Han körde in mig i baken. Nu var det. Nice. Smaka. Jag fick han smaka. Pottmus gjorde ett jättesnygg knuff på mig. Så jag plöjde en stolpåt värdug. Nej! Det var någon som körde över mig. Var det syndapp? Var det du, din gamle tatuerade nakna människa? Var det du? Din gamle raggare. Var det du som körde in i mig, syndapp? Ja, det var du det. Vet inte du riktigt. Jag vet faktiskt inte det. Jävlar är att du ligger före mig här nu tillsammans med fem andra. Ja, fem? Är du fyra? Jag är sexa. Sexa. Ja, du och fyra andra. Det är min grej. Jävlar, jag har fyrhjulingen. Åh, fy fan. Vad roligt. Här var ett hopp mitt på stranden. Ja, det var trevligt. Åh, hoppla! Nej, vad fan! Hoppar. Oj, där kom någon. Oj, vad många vi är framme nu. Nej, vad. Åh, vad många vi är! Nej, ja. Vatten! Vatten! Bara vanligt! Och här är en stolpe. Åh, vatten! Åh, stolpe! Nej, målet! Nej! Nej, här är målet! Målet är framför mig! Nej! Sa du precis månen? Målet! Ja, månen! Nej! Vet du hur nära vi var där? Jag låg etta precis, alltså 20 meter innan målet. Och så kom det någon med slipstream bara pjong! Ja, jag kan kolla på våra fem första tider. Nej, kolla på de sex första tiderna här. Ja. Oh.
Mår, kliar. Kliar det på arseltratten? Ja, och... Ja, precis vad du gör det. Jag kliar. Nej, jag blir DNF! Nej. Det är målet. Jo, du var den enda som blev DINF. Ja, och Cassie som AFK. Jaha, ja, men ändå. Kolla nu på de här tiderna. Fyrhjulingsjävel! Kolla nu på de här tiderna. Ja, det ska bli göra. Väldigt intressant att kolla på de här tiderna faktiskt. Ja, jag har så ont i halsen. Nej. Jo, det har jag. Nej, det har du inte. Du är bara äffeltruck. Nu petar han fingrar här, Potmus. Jag vet inte riktigt. Ja, jag kom trea. Men Pontus, vad gör du nu? Ja, Pontus. Kolla på de här siffrorna här. Det är en, det är 2,5 sekunder mellan de 6 första platserna. Ja. Det är, ta med fan, insane. Jag tror jag ska sluta betta. Jag bettade nog inte detta varvet, tror jag. Det gjorde jag. Tryck på continue då, sa jag. Fan, vad synd att leder. Jag gillar inte det. Kan vi kicka på något sätt? Vi börjar. Kan vi inte ta hela den här playlisten som vi har kört nu och göra om den igen? Jo. Ja, det kan vi faktiskt göra. Gently steep turns and squirrels. Squirts. Ekorrar. Nice. Gently typ squirts and... Vänta nu. Till alla mammor där ute. Till alla mammor. Squirts, ni älskar ekorrar. Nu kör vi. Jajamän. Play. Custom Hakuchu. Jajamän. Nej, det tror du att jag ska välja, men det gör inte jag. Jag väljer att betta 10 000 till den som vinner. För att jag är en trevlig, gemytlig individ. Och jag gillar att ge folk pengar. Nu gjorde jag också det. Så att jag bettar alla mina 300. Nej, det kan man inte. Nej, trevlig. Ja. Det kan man visst det. Det här är rätt roligt, skriver han. Det får jag ta med fan hoppas, annars ragear vi här och tappar rösten för ingenting. Ja, vi tycker ju inte det är roligt. Vi sitter ju bara skriker och svär hela tiden. Nej, jag tycker det här är rätt roligt faktiskt. Ja. Ska jag starta längst fram? Kan ni tänka varför? Så här att det här är vårt jobb. Trevligt, va? Nu är jag med sjuka, va? Nej, tycker det om det. Spänn! Jajamän. Här kommer ett stycke soft. Nej, men sluta köra in i mig. Varför kör alla om mig? Alla valde allt annat utom ruffian. Jag var den enda som valde ruffian. Nej! Tog du ruffian? Ja, men jag trodde det var dirt race. Nej! Varför tar du ruffian då? Det är för jag trodde... Nej, det är för att jag trodde det var sådär dirty, lite halv... Det är ju dirt. Ja, men jag trodde det var lite halvt som halvt. Det är det inte. Nej, det ser väl för fan jag med! Ja, men ge dig nu! Tryst! Tryffelhål. Tryffelkall... Vad säger jag? Kom igen nu! Kom igen nu! Kom igen nu, Eva Stina. Nej, jag vet inte vad du pratar om. Figgen vet. Vem är Eva Stina? Nej, men jag kommer inte ihåg namnet! Eva-Lena. Kom igen nu, tantnamn! Flasktratt! Ja, du. Kom igen nu, tant... Ja, men du vet ju vad jag säger! Tantnamn! Kom igen nu, tantnamn! Vad är han som jävla... Tittarna vet! Nej, men skunk! Ni kan det här! Han säger, kom igen nu! Hur fan åker du? Tyst! Figge, vad gör du? Vadå jag? Du laggar fram. Nej! Och jag laggar fram. Alla du fram. Som är läger nummer ett här. Läger. Figgar inte, gör någonting nu då! Jag håller ju på. Oj. Där var det någon som ramlade som körde på mig. Fan! Vad är ni på för platser? Käft! Sexa. Platser? Sexa. 12. Jag åker ut och jag blir om... Vad det gjorde jag med? Jag blir omkullknuffad hela tiden. Vad blev du, sa du? Omkullknuffad! Du sa något annat. Nej, det gjorde jag ta med fan ändå jag inte. Jag hör vad jag vill höra. Ja, det gör du. Ja, det gör nu är syndat framför mig här. Nu är väldigt många framför mig här. Så är det faktiskt. Ja, så säger jag. Alejon, syndap. Nu kommer namedropsen igen. Nej, men de är framför mig båda två. Där kom Figgen. Jag ramlade båda två. Jävlar, jag med. Fan också! Alla ramlade den kurvan. Alejandro ramlade igen. Och nej, jag flyger på 10:e plats. Jag flyger 7:a. Nej! Jag ledde ett tag. Jag kommer aldrig välja ruffian på sån här bana igen. Nej, Hakuchi var inte så där jättebra heller, måste jag säga. Jag skulle valt Hakuchon. Jag skulle ha valt Sanchez. Den jag ångrar att alldeles för mycket. Jag ångrar att jag inte tog Sanchez. Eller åtminstone Hakuchon. För den här är ju bara 10:e plats värd. Och det vet jag inte om jag tycker om. Ja, och sen beror det lite på den som kör också. Men
fan! Jag kör inte så illa, det är bara att jag blir så jävla pullknuffad hela... Om kullknuffad! Hur svårt ska det vara att säga ett jävla ord? Om kullknuffad... När man är både norsk och skånsk, då kan det vara svårt. Ja, det... Du är dålig. Ja, jag har alla gener i mig. Det har du. Ja, det har jag faktiskt. Ett kilo gener för mycket. Usch. Vad långt före många av dem där var... Här. Mig. Kom igen nu då! Ta den! Nej! Nu blev jag omkullknuffad igen! Omknull? Nej, men varför? Jag hatar att inte kunna säga ord. Ja, det är lite av din grej. Nej. Jo, det är det faktiskt. Varför säger jag orden fel? Det var rätt svippigt. Nej, för att jag är så... Jag blir så frustrerad och så arg. Samma svippigt. Nej, han är bara lite exalterad. Ja, vad ett jävla kött. Åh, så kom jag in på tionde knapp. Knuff. tionde plats menar jag. Vad är det med mig idag? Nej, nu skiter vi det här. Gott folk! Vi måste kolla listan. Äh, käft! Jo, vi måste glöm kolla inte listan. Trycka på tummen. Jag vill kolla listan. Figgen. Håll du tyst. Annars blir det spackel. Öppna käppen till far! Ja, det blir käppen till far. Ja, vi kollar väl den förbanna listan då. Ja, det gör vi. För att jag såg synda kom långt efter oss, nämligen. Mm. Att jag tänkte ifall vi kom i fatt lite där. Nej, det gjorde vi inte, för nu vann ju den där Sackos Mombgo också. Ja, hur fan vad pengar har. Jag förlorar massa pengar. Oh. Det är bara vi som bettar hela tiden, tror jag. Ja, vi bettar oss sjuka summor också. Ja, max. Oh, shit. Nej! Nu var han... Nej, synd! Han leder ändå! Gaffeltruck! Det är ett race kvar i playlisten. Oh, shit. Menar ni att vi inte ska avsluta playlisten? Nej, vi måste ta... Vi tar ett varv. Ja, vi tar det sista race också. Ja. Är det point to point? Ja, blir du glad nu, Figgen? Blir du glad nu? Ja! Ja, så var det en point to point. Åh nej, en sån här! Vad? Åh nej, en sån här upp i luften trattgrej. Race on the roof. Tog du ett varv, ett race? Ja, det var ju ingen race. Jo, det var ett race. Men det var... Point to point. Det var point to point. Tar vi en kommer jag gå och vinna. Nej, det gör du inte. Jag ska betta. Det var otippat att du slår. Jag bettar 10 000. Ja, det gör jag. Ja, jag med. Fan, vad luktar pepparkaka. Jajamän. Oh, pepparkaka. Det är så gott. Pepparkaka. Ja, det är det. Pepparkaka. Race on the roof. Ja. Varför får inte jag starta i början längst fram? Det är för att jag är... Ha silvrig bil. Jag blir så jäkla påkörd. Ja, det är ingen fara, gaffeltruck, för det blir jag med. Ja, men för Figgen, börja inte nu med en gång! Jag hoppar rakt fram! Ja, jag säger bara... Jävla anklagelser som kommer innan jag inte ens försökt! Åh, jäkla slipstreamen som uppstår! Nej! Djävulen vad vi flög allihopa! Allihopa! Alltså, ni behöver ju inte köra på mig bara för att det är roligt, för det är roligt! Åh nej, vad jag blev påknucklad! Usch! I en sekund låg jag etta, nu är jag 11. Jag låg i en sekund etta också, nu ligger jag 6. Förvandlade Raggebus, du missar tjejpointen! Du är hans värsta fiende, Raggebus, du och syndapp. Ja. Ja, jag ligger sist nu. Ja, men det har och du... Och jag är så hungrig! Äh. Jo, det är jag. Ja, det är jag med faktiskt. Jag är ashungrig, ska jag tillägga. Jag är hungrig och törstig. Ja, men jävla Top Audi som åker åt andra hållet! Ja, just det, så är det så faktiskt. Fort vi är klara med det, då ska jag gå och äta pizza. Pizza ska han äta då? Fan vad jag ska äta pizza, ska jag... Trycka, rulla ihop pizzajäveln och bara köra ner i halsen och gagga mig själv. Softies, vad tycker du om nya pizzarulle Softies? Jag vet vad det är! Man kan gagga med den! Jag vet vad det är på den nya pizzarullen! Nej, jag får berätta vad det är på nya pizzarulle Softies. Ja. Det är fryspizza och kanelbulle på den. Och kanelbulle är gott. Jajamän! Det är så gott med bullar! Nej! Nu kör du någon... Nej, jag körde fel! Ja. Tillsammans med en blågul bil. Det gjorde du rätt i. Flaskhals. Det är en stor klump med folk här. Jag kommer inte komma förbi den. Wow, där körde någon upp över oss. Var? Ja, du märker vart vi körde fel någonstans. Ja, det gör du. Ni åkte motorvägen där man skulle svänga av, eller? Jajamän. Nice. Jag fick en plats på det. Ja, så är det faktiskt. Jajamän. Whippet ligger sexa. Ja, men tyst! Det är för att du ligger femma.
Nej, jag ligger sjua. Jaha, okej. Okay. Det är någon som har samma bil och samma färger som dig där framför. Nej, likadana. Jag ligger tio här. Fast det är det inte. Det. Nu blir jag påkörd snart. Nej, han voltade. Ser ut som någon annan bil faktiskt. Han kom och skulle köra på mig och lättade lite och ramla på taket. Ja, det gjorde han fan med rätt. Det var askod. Nu är det Figge, nu är jag bakom dig. Jag lövar dig att det är en choke point här framme. Det är det nog. Åh, jävla vad du laggat in för mig! Ja. Satan, vart är du? Jag är bakom dig. Ja, det, du bara försvann och sen var du bakom mig istället. Det är när jag får FPS-laggen, då bara... Och så I see. Nu kommer motherfucker och pottmussarna för mig här! Och Tobbe Audi och Bad Unicorn. Ja, det är så mycket folk som är så tätt in på mig som jag ser här. Ja, tättingar. Nej, tätt in på... Ja, men tätta i huvudet. Tätta, tätting. Du är så tätt! Tätting. Nej, brinn inte! Ja, vad är det nu? Är det annat då du är i vägen? Din gamle tätting. Håll trättingen på dig. Nu blir jag förbannad! Ja, nu kommer den, nu kommer den! Och du, ditt dumhuvud! Nej! Kör på mig! Alltså, offrar allting för att köra på mig så de flyger åt helvete själva! Nej! Jag... Det gör de visst det! Jag gör de säger det! Nej, nu synda framför mig! Nej! Jag blir lite upprörd! Jag har så jävla snabb bil så att jag kör ut här! Ja, jag gör faktiskt det. Vad gör du? Jag kör ut för jag har så snabb bil! Ja, det höll jag också på att göra. Jag kör alldeles för fort här. Alltså. Alejon och Tobbe Audi är framför mig nu. Vad är du på för plats? Käft! Plats! Jag kan inte... Alejon, din gamla affeltruck! Nej, så kollar jag ner på minimappen för att jag är trött. La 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 la, gammal fnatt! Gammal fnatt? Ajvan. Gammal fnatt. Jag är i mål! Käft! Fy fan vad skönt! Ja, det tycker du. Ja, det där var riktigt, riktigt nice. Jag körde ut två gånger på samma jävla race. Ja, nu är du också här, ja. Va? Nej, det är jag som är här. Ja, det är Figgen. Där. Kom igen då! Kom igen då! Kom igen då! Nej! Vem var det som gick in i mål framför mig? Det var jag. Ja, men vad flaskan också. Oh, min hals. Jag tycker ändå inte att vi svär så mycket. Nej, jag tycker inte. Om man räknar bort fan och jävlar. Och jävlar och helvete. Ja, och de där så svär vi inte så mycket. Nej. Det måste ju föräldrarna tycka om i alla fall. Föräldrar, skriv i kommentarerna. Vi är ansvarsfulla vuxna människor. Glöm nu inte säga till era föräldrar att kolla på detta avsnittet och be dem skriva i kommentarerna vad de tycker och tänker om oss. Jag vet att de tycker glöm nu inte att kolla in listan som kommer här snart. Ja, just det. Och glöm heller inte kommentera. Varför följer jag Alexander? Nu kommer ju eller någon annan. Glöm inte kommentera och glöm inte ge oss en tumme upp. Mm. Nej. Oj, där ramlade någon ut. Ja, du, oj! Nu vart de DNF. Nu ska vi se listan! Nu ska vi se jag listan tror synd att vann. Det tror jag man. Rätt hört. Hört tror jag man. Faktiskt. Det är lite synd, för jag hade ju gärna velat. Det är lite synd. Det vore roligt om man kunde betta på vem som skulle vinna listan. Nu är det min kanske. Slut. Slut. Nu har förlorat 10 000. Den där jävla apan. Det gjorde jag bra. Ja, vilken jävla apjävel, vet du. Ja, nu ska vi se vem som kom ett där. Inte var det jag i alla fall. Jag hoppas jag kommer över tionde plats i alla fall. Från oss alla. Jajamän, syndat vann med ett poäng! Möver en motherfucker! Och motherfucker vann med ett poäng över Softis! Ja, och jag har samma som syndat, men jag ligger över honom. Jäkla gaffeltruckar! Right. Gaffeltruckars paradis! Oh, jo, oh, oh. Vill ni säga någonting till föräldrarna, barnen och alla andra som tittar på detta? Håll käften! Nej, förutom det då. Vill ni säga något innan jag avslutar det här? Daniel! Nej, men... Tack för att ni har tittat! Ja, oh, herregud. Kan jag säga. Ja, du... Oh. Gott folk! Som sagt, post. Glöm nu inte lämna en fet tumme upp så ses vi imorgon. Och glöm inte kolla in grabbarnas kanaler. De har länkar i beskrivningen. Nej, men så är det faktiskt. Oh. Ha det gott nu! Hej då!